Ja, filma. Du bara tryck nu på kommer. Nu är det film här. Då tar du ljudet också. Ljudet. Ja, nu är det kanske. Ja. Ja, det rör sig någonting där nere. Ja, men nu sitter vi på... Nu sitter Mars. Vi på Mars, vet du det? Mars, ja. Och korvarna är slut. Va? Och Christer, det är han som har kollen. Så. Här är en stolle till. Nu ska vi se om vi kan ta oss hem också. Det är det, men det är rätt så skapligt. Det är lite varierande isar, men mestadels riktigt bra. En första, i varje fall, dagen i skärgården. I varje fall i det här området. Ja, för er, ja.